12. Så nu går vi. Vad står här? The contents of the chest is, as you may have noticed, will not help you. Vad är det för något? Ingenting. Den är helt vad tom. Den? Den är helt tom. Hoppa upp hit. Hoppa på kistan och så hoppar upp hit. Japp. Vad vill ni här? Och här står det, what a horrible night to have a ladder. What now, you need something. Go get it if you can. Stegar. Hur många stegar? Det var två. Men jag hade två sedan tidigare. Ta en här då, så du kommer upp. Mm. Sen hoppar du över, så tar du liven och sen klättrar upp här. Var såg du spaken? Hämta liven. Ja, spaken. Jaha, kan jag ta vår gamla? Så alltså, kan man ta den igen? Ja, ta den. Men nu stängdes dörren. Ja, men sen tar du stegen upp hit på den här väggen. Så du kommer upp hit. Ah, det är faktiskt smart. Nu förstör jag en fackla. Jag hoppas att det är lugnt. Så öppna en dörr. Öppna en dörr. Öppna en dörr. Och säg att du vill komma in. Test. Okej, här börjar det. Är han någonting här uppe? Nej, jo, kanske. Det är en kista där uppe. Ah! Fan, jag kastar dem till dig. Är du med? Alltså du måste... Jag tror du måste göra mig OP för att jag ska kunna bygga i spanen. För jag kan inte göra någonting. Men du fuskar på allting. Ja, men då kan vi inte hämta... Kan jag göra uppe med kommando? Jo, typ... slash OP DD What Kid. Mm. Jag testar det. Slash OP DJ What Kid. Ja, nu kan jag sätta ett block. Fast jag vill inte göra det i spanen. Aj. Au! Ge mig ladder, så kan jag... Va? Vad skulle jag ge dig? Ladder, sa du va? Ja. Den är där. En ladderfitta. Här är en, fick du båda. Okej. Okay. Jag har snart ingen mat kvar. Här är du några äpplen. Tack. Tack, tack. Jag tittar in genom fönstret här, smyg så länge. En kista ser jag. Finns det uppe? Leather pants! Nej. Ja! Fanns ett liv. Nej! Någon ringer nu. Fan också. Oh. Då stoppar vi inspelningen en snabbis. Ett ögonblick. Nej, jag ringer upp honom sen. Fan, nej. Jag ska hämta den andra laddon. Laddon. Jag får ringa upp honom senare. Han får fan tåla att jag inte har tid att svara. Då ska vi se. Jag tog den andra vägen. Fuck it, säger jag. Fuck it, sa han det. Men här står en här inne. Okej, du skete i den. The pumpkin. Vad står det på den? Take this. Har du tagit det som då dig? Nej. Läderbyxor bara. Jag tar dem för säkerhets skull. Oh, shit! Vad händer? Yeah. Woo! Jag tryckte på knapparna så blev jag skiträdd. Vad fan hände? Tryckte du på en sån? Ja. Jag tryckte inte på den, det spanar massa grejer. Det hände ingenting. Klaustrofobia. Okej. Okay. Är det ett passande namn på det här lilla stället? Och det här står, take another breath before this one. Because you'll discover new layers of terror, not expert. Okej, okay. Har du vapnet redo? Vad gör du nu med workbench? Var fick du tag på den? Vilken workbench? Mm. Jag sa det så fort man gör dig till OP så börjar det fuska. Ja, men det var ju... Åh, jävlar! I think I got you with mysophobia. Fear of mushrooms. Ja, det visste jag. Du vet inte. Fan, alla... Vänta. Okej. Okay. Vi behöver inte svamparna. Vad var det här i... Mushroom stew.
Du... Ska du ha eller? Nej, jag fuskar inte. this is it. Horde of monsters. Okej, okay, här är monsterna nu. Jag ser det rör sig där inne också. Can you handle them all? No, you're sometimes punished. That's what you expect. You can also be saved as much as much. Jag tycker vi ska sätta ut sängar någonstans. Vi tar inte med oss sängarna. Spana sängen också. Det är fusk, Benny. Vi fuskar inte. Ja, men... Ja, okej då, för helvete. Titta här nu, barn. Så här fuskar man. jag ska bara hitta dem. Satan, vad jag hör mycket monster. Oj, sorry. Alltså jag hatar den här för att jag kan inte... Där är de. En. Två. Så, och sen... Sätt ut dem. Mm. Ja, min inventory är full av mushrooms, du. Åh, satan, det var min telefon som vibrerar. Jag hör monster intill mig. Fan, vad närmare de är. Jag stänger här alltså för att jag... Helvete, det här är otillåtet. Där är en. Och... Där är en. Där är en. Så. Nej! Fan! Det låter så jävla mycket. Det går inte att sova förrän vi har dödat monsterna. Kan man inte. Nej! Ja, men... Ja, om vi då tar... Då får vi ta det som like a man. Du har bäst rustning. You lead om det går. Stäng dörren och spring om du... få problem. Jag ska tända allting här. Tända? Ja. Upp. Upp. Du fick han. Gött. Ah! Fan, där uppe. Där bakom dig. Bakom dig, zombie. Jag kan inte döda honom. Varför inte då? Nej, han försvann igen. Jag tror han glitchade. Hoppa. Ah! Vad heter denna? Not so quickly. Tror du det var så lätt? Stod då. Det är ju aslätt. Fan. Jag säger att jag aslätt och så ramlar jag ner. Alltså, jag fattar inte vad det är med det här jävla. Det är något konstigt med hoppandet för mig. Jag vet inte varför. Så är det. Oh shit. Var det någon som sköt på dig? Ja. Ja, det är fan en skeleton. Jag puttar ner han. Han är nedanför dig nu. Han är bakom dig. Under dig. Jag väntar här. Så som helst här. Va? Det är jättemånga monster. Mm. Spurar jag igen. Alltså jag hoppar för långt. Hoppar jag inte för kort så hoppar jag för långt. Varför kan jag inte bara få hoppa lagom? Jävlar! Spring, Benny, jag hör! Jag kommer dö! Åh, satan! Ta spånarna! Dog du? Ja. Okej, jag fick en spån. Jag kommer inte i närheten av spånen. Så, nej. Och så flyr jag nu. Fly. Nej, jävla bågskitta. Bögskitta heter det. Nej, de puttar ner mig bakom trappan. Fan också. Oh, Jesus.
Var fan kom vi ifrån? Vi ska genom spindeln, va? Nej, vi ska genom här. Jag trodde vi skulle genom spindeln, men vi åkte genom poolen. Ja, visst, ja. Cool jäveln. Oh. Fan, jag fick 2 stycken monsterspawns i alla fall, så att det borde gå lättare nu. Borde det. Mm. Här fanns så många grejer. Och så ska man förbi hela satans skit. Kan man inte dricka mjölk? Jo, det kan man. Jaha, jag slängde bort den. Jag hör monster igen. Fan. Ja, de är väl ovanför oss då. Alltså, jävla knapparna på dörrarna. Jag tror vi kan sova här nu. Jag ska bara komma på var den är där. Så. Yes. Sov sig gott, si. Natti natti, Benny. Natti natt. Här kommer ännu mer monster. Ja, bra att jag sparar mitt svärd här. Jaså? Här går jag bakom dig nu. Mina grejer ligger precis innan, eller ner. Jag vet var jag ska hitta mina saker igen. Så att jag kan springa och ta dem. Aj, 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 aj. Har de kommit ut? Kolla, nu klarar jag det direkt. Tog du spanen nu? Ja, jag fick tillbaka mina saker. Jag tog deras spån, ja. Det sa jag. Ja, vad bra. Alla mina grejer. Jag uppoffrade mig för att ta dem. Är det något kul? Någon kista eller någonting? Nej. Man kanske ska ta på sig lite, ja. Vad är detta? Byxor. Tar vi på oss. Det är extra svärd. Jag vill inte ha rotet jävla fucking kött. Jag fick tillbaka min poäng! Jag hade typ 12 innan jag dog första gången. Nej, vad fan är detta för något konstigt? Tror vi ska in här? Ja, nej, jag bara skulle, alltså... Jag fick en liv, vad fan ska vara den till? Det är ju knappar, absolut. Här är en dörr. Ja, men just det, järndörren. Mm. Här är knappar absolut överallt. Jag lovar, det finns skitmånga knappar som gör någonting. Men eftersom det är så satans mycket så letar man inte efter dem. Man måste nu hoppa ner så här om man inte vill bli skadad. En brickwall. Hmm, den står ju lite udda. Vad fan har han gjort detta? Kolla golvet. Inte. Snyggt. Riktigt snyggt. Congrats on passing the test of this library. Truly deserve the title of Monarch of Madness. Unless you died and these signs are... Fan, vad det ska hända. Are here speaking to no one in particular. In that case, oh well, too bad. Ha. Det var roligt. Now assume your life used a pick to break the bricks, then use the ladder to climb to the main pillar. Yes, that one. Even further up, and got a big surprise for you up there. Okej, vi ska uppåt. Du ska genom den här